Vi har då Sebastians anrättning framför oss. Det är då lite rökt. Härlig pilgrimsmusselkräm. Vi ska gå igenom allting här med Sebastian. Han kommer upp väldigt, till oss. Väldigt naturligt uttryck. Väldigt enkla, inga konstigheter alls, utan ganska enkelt presenterat. Ja, det är skönt att se att ankarna blev ju som de blev, att garnityren placerades runt lite mer still, rent. Men här nu på skrejen ser vi att vi tillbaks då till en mer naturlig uppläggning och en naturlig form då. Sen också just att man tar tillvara på fisken på ett bra sätt. Man tillämpar en lågtemperaturtillagning. Mm. Vilket är väldigt begåvat på alla sätt och vis. Här ser man ju då att fisken då, den här vita fisken, behöver inte mer än 42 grader innertemperatur för att bli perfekt. Och den är bara körd i cirkulatorn i 20 minuter då. Legat lite rimmad och tillsammans med mjölken den då kokt i vaktpåsen. Mm, kör på. Vi smakar lite sås här medan vi väntar på definitivt. Sebastian. Kan inte hålla mig. Mm. Bra body. Ja, krämigt och gott. Det blir gärna det med grädde och smör. Ja. Då har han i lite rökt rom av pilgrimsmusslan. Mm. Mixat med grädde och lite gott. Den är helt klart tydlig, den röksmaken i såsen. Ska vi se om man kommer? Frågan är ju nu då om Sebastian smet iväg. Det kan hända ibland att en finalist känner sig missnöjd med resultatet och går hem. Men det får man inte göra. Så om någon ser Sebastian... nog här. Har vi någon Sebastian på gång? Ja, vi vill ju inte gärna börja äta innan vi kan diskutera hans val av tillbehör och tillagningssätt. Det vore lite taskigt. Men som sagt, vi kan berätta lite utifrån receptet. Det är alltså en mjölkpocherad skrej. Den har gått i en cirkulator i vaktpåse till 42 grader i 20 minuter. Han har gjort en liten brandad på slagen. Såsen är gjord på pilgrimsmusselrom. Här kommer han. Han har fyllt potatisen. En applåd för välkommen Sebastian. Tackar. Hur är det? Du ska få en mic. Skönt att det är klart. Är det skönt att det är klart? Ja, det är skönt. Här får du micken. Tackar. Hur känns det? Ja, det är skönt att det är över. Det är skönt att det är över. Det lät väldigt dramatiskt. Är det bra eller det dåligt? Det var snurrigt idag. Okay. Det var väldigt snurrigt. Berätta. Det här är din första stora tävling nu. Ja, verkligen. Vad var det som inte känns bra då? Det blev inte riktigt som det har blivit när jag har tränat. Och det känns... Vilka delar var det som gick snett? Det var mycket grejer som var svajigt. Tidsschemat, man var tvungen att trycka på lite och man drog ut på tiden i början så halka efter. Så. Mm. Men ja. Kände du att det var ett störande moment att du fick gå fram till juryn, transcha ankan och köket? Ja, men det var lite svårt att se hur det skulle bli på tävlingen innan. Att gå fram dit, transcha ankan och sen gå tillbaka och sen så få ihop det efteråt med tiden. Och, mm. Ja, men det var små saker som inte klaffade. Så att... Berätta om denna. Mjölkpocherad skrej som är rimmad. Mm. Med en brandad på slaget. Du kör den i en plastpåse? Ja, precis. Mm. Täckt i en citronglaze. Mm. Sen är det tunt skurna pilgrimsmusslor täckt då, som är brynta. Eller brända efterhand. Sen är det en buljongkokt amandinpotatis fylld med silverlök, purjolök. Och en rotsellerikräm. Och så är det en sås på brynt skrejben och varmrökt pilgrimsrom. Monterad med brynt smör. Det är häftigt. Otroligt häftigt att se fiskens kvalitet. Och resultat här efter 20 minuter i cirkulatorn på 42 grader. Mm. Att den är, det funkar liksom att köra den så pass lågt. Den blir otroligt saftig och... Mm. Mjäll och den faller isär i härliga bitar. Det skulle man inte tro att det skulle fungera så snabbt egentligen. Nej. Men du har experimenterat. Det brukar funka. Ja, men du har kört. Du har testat givetvis många gånger innan. Ja. Vad har du gjort med potatisen? Kokt den i fiskbuljong och citron. Och sen så har jag delat den gröpt ur den och sen har jag smörkokat purjolök och vinkokt silverlök. Sen har jag bundit upp det med lite grädde till en... Till en kräm nästan och sen så tryckte i det potatisen. Mm.
Lite spännande med den här röksmaken ja. Från rommen också i glasen. Hur tänkte du när du fick reda på att det kommer vara skrej, det kommer vara färska pilgrimsmusslor? Ja. Hur gick tankarna? Hur kom du fram till rätten? Det var mycket testa för att försöka länka både pilgrimsmusslor och torsk tillsammans. Det är så två, känns som att det är två så pass fristående grejer från varandra. Och det här var, tyckte jag efter mycket prov, att det var ett bra sätt att få de två att bilda en tallrik, en rätt, utan att det blir som att det blir två rätter på en tallrik på något sätt, utan att få dem verkligen att länka. Det var nog så jag kom fram till det, liksom, att bygga en tallrik av dem. Och rökigheten, när man röker så kan det ju vara, det kan bli lite överhand, det kan bli dominant, det kan bli bäst, det man kan hitta, kan bli lite fel. Du har ju hittat en bra väg här med en mild röksmak. Och så, du gör ju såsen kraftig och härlig också. Den är väldigt fyllig och fin såsen. Du var lite orolig där att det kan vara någon i juryn som tycker att röksmak blir för dominant. Eller jag var lite orolig när jag skulle röka på gaspisen med en röklåda. Att det blir att det kan, när man får för mycket värme underifrån, att det kan lätt bli som ett lager kära nästan runt. Och det, man får den här bittra, träiga, fräna smaken. Så det var lite sådär trixigt att få till det. Men det blev som sagt, ja, det var ett litet sak som varit lite annorlunda, men jag tycker det är otroligt bra, och jag måste säga för både mig och Rickard att det är din första tävling och du håller definitivt samma nivå som de andra som har tävlat ett par gånger innan. Stort grattis, bra jobbat. Tackar. Vi håller tummarna. Tackar.